Sol, sol, Sims kan Doris här med julkalendern! Idag är det lucka 5 och vi ska idag göra ett quiz tillsammans. Eller det är jag som ska göra quizet egentligen, men om du vill vara med så tycker jag att du ska klicka på länken som jag har här under i beskrivningen under den här videon, där du hittar länken till det här quizet som jag kommer att göra i det här avsnittet eller i den här luckan, och så kan du göra quizet innan du tittar på fortsättningen här, så ser du hur det går för mig efter att du själv har gjort den. För att om du ser när jag gör quizet så kommer du inte, ja, då kommer du ju fuska, för att då ser du redan frågorna innan du själv gör quizet. Så vill du tävla mot mig, så gå och gör det här quizet innan du fortsätter med videon här. Men och så skriver du vad du fick för poäng. Och jag har inte tittat på det här quizet själv förrän nu, så jag har ingen aning om hur många frågor det är eller vad det är för slags frågor. Jag vet ingenting, jag vet bara att det är ett quiz som jag hittade, och ja, vi får väl se vad det är för frågor. Så, då är vi alltså på quizme.se/test/the Sims4-quiz_13282. Okej, och den här, det här quizet ska vi alltså göra, och om du har gjort det här så skriv i kommentarerna innan jag börjar med det här quizet, så att vi får se vem av oss som var bäst. Jag vet inte alls hur det här kommer gå för mig, men vi börjar. Här är första frågan. När kom The Sims 4 ut? 2014 svarar jag på den. Hur många The Sims finns det? 4 eller... Det beror på vad de räknas som The Sims. Det finns ju sådana här specialsims som medeltiden till exempel. Jag vill svara 5 på den. Vad är The Sims 4 för typ av spel? Ett rollspel där du måste stridas, där du måste strida mot zombies. Det är ett vilket svar. Det är en slags livssimulator där du styr din egna karaktär och bygger nya skapelser. Det är ett spel där du ska hoppa över hinder och inte ramla ner i lava eller på taggar. Ja, ingen fråga så dum som den, tror jag. Okej, vad heter The Sims 4s föregångare? The Sims 3 såklart. The Sims 2, skaparna hoppade över ett nummer. The Sims 5, skaparna ville göra något ovanligt och går därför bakåt med numreringen. Ja, vi tar 3. Jag är osäker på den där med hur många The Sims-spel det finns. Tänk om det är 4 ändå. Men i så fall har de faktiskt fel. Okej. Vad kallas den du styr i The Sims? En simser? En människa? Vad annars? En sim? Inget. De bara finns där. En sim. Vilket av följande är inte ett utbyggnadsspel till The Sims 4? Äta ute? Dags att jobba? Framtidens värld? Trevligt tillsammans, lyxigt och festligt. Framtidens värld. Den svarar jag på den. Åldras man i spelet? Nej, det tycker skaparna skulle vara tråkigt, och skaparna trodde att vi som spelar spelet skulle bli ledsna. Ja, man väljer det själv i inställningar och även hastigheten på åldrandet. Ja, man åldras jättefort, och det har skaparna bestämt för att det ska bli mer action. Vi har ju absolut full kontroll över det där själva. Vilka spelbolag producerade The Sims 4? Electronic Arts, Rockstar Games, Supercell. Oj, det här kan bli svårt faktiskt. Rockstar Games, Maxis, Universal Productions. Electronic Arts, Maxis. Rockstar Games, Maxis, Electronic Arts.
Oj, jag vet faktiskt inte det här. Jag vet att de här två finns ju absolut med som skapare till The Sims. Men till The Sims 4 kanske? Rockstar Games, vem vet? Jag har faktiskt ingen aning. Oh my god, det här var jättesvårt. Tänk om de fick hjälp av Rockstar Games. Jag vet inte. Jag tar bara de här två för de vet jag finns med i The Sims. Okej. Vad av följande kan man inte spela The Sims 4 på? PC, Mac eller Wii? Wii? Vilket av följande är inte en stad i The Sims 4? River Falls, Willow Creek, Oasis Springs, Newcrest. Okej, jag är väldigt dålig på att komma ihåg vad städerna i The Sims 4 heter. Men jag vet att River Falls låter inte rätt. Jag vet att Newcrest finns. Jag vet att de här två finns. Den här är jag osäker på, så den här finns ju förmodligen inte. Okej, finns det någon handling i The Sims-spelserien? Nej, det är bara ett spel där man ska leva ett Sims-liv. Ja, det finns en lång historia bakom en massa familjer och städer. Det skulle ju vara meningslöst, men kanske, jag vet inte. Handling... Oh, det här var ju det här var en tricky fråga. För att det finns ju faktiskt historier. Det står ju historier om de här familjerna. Och man kan gå in och redigera familjens historia och stadens historia. Och... i alla fall, jag vet ju inte. Det är ingenting som man måste spela efter. Så det är inte någon spelhandling direkt, men det finns en historia bakom. Vi tar den. Nej, jag fick 10 av 11. Det så står det, wow. Men det var inte bra. Jag undrar vad jag hade fel på nu då. Får man inget facit? Nästan allt men inte riktigt. Du gjorde en enda miss. Bra jobbat. Jag måste ju ta reda på vad jag hade fel på. Gör av testet här 2014. Hur många The Sims... Okej, nu svarar vi 4 på den. Och så gör vi allt annat exakt likadant som vi gjorde nyss. Vad är The Sims 4 för ett typ av spel? En livssimulator? Bla bla bla. Föregångare. En sim. Vilket av följande... det var framtidens färd. Åldras man i spelet? Man väljer själv. Vilket spelbolag? Den valde jag där. Och här valde jag Wii. Vilket av följande är inte en stad? River Falls. Finns det någon handling? Det finns en lång historia. Okej, okay. Så det jag hade fel på var den jag faktiskt inte hade fel på. Så fy på den som har skapat det här testet, för att det finns fler än 4 The Sims-spel. Det finns fler än 4 The Sims-spel. Det säger jag bara. För att det finns ju, jag har för mig att The Sims 2 kom med någonting. Jag kommer inte ihåg vad det heter, för jag spelade inte mycket på den tiden när The Sims 2 var liksom grejen i The Sims-världen. Men det kom väl någon sån här specialgrej till The Sims 2. Men det kanske också räknas som The Sims 2 och inget annat. Men när The Sims 3 kom, så kom också The Sims medeltiden. Och medeltiden är definitivt inte detsamma som The Sims 3. Även om de är liksom, de kom ut, de var aktiva samtidigt. Men det fungerar lite likadant kanske. Inte så jättemycket faktiskt i gameplay. Men det är ju samma slags grafik kanske och sådär. Men nej, det är inte samma spel. Det finns minst 5 The Sims-spel. Fy på dig, jag hade rätt från första början. Jag hade alla rätt. Det är jag som är domaren här på min kanal. Så jag har bestämt det. Och här fick ni lite reklam också på slutsidan här. Jag får se om jag kan försöka redigera bort det. Men om jag inte lyckas med det så too bad. Nu får ni se på reklam som ni kanske inte borde visa på min kanal. Som jag inte står för liksom. Men okej.
Tack så jättemycket för att du har hängt med mig idag. Hoppas att det gick lika bra för dig som för mig, för att jag hade alla rätt. Även om den här quizskaparen hade fel. Okej, ha det så bra allihop. Puss puss, dag dag.